bortom horisonten syns en fyr till en hamnstad fylld av äventyr. Här görs alltid goda vänners lag, nya saker varje dag. Men rätt som det är så får någon besvär. Stadens hjältar, stadens hjältar, stadens hjältar är på väg. Bella släcker varje brand för gott. Kalle sladdar runt och löser brott. Olyckskorpen råkar ut för något, men allting slutar alltid gott. För när de rycker ut får vi lyckliga slut. Stadens hjältar, stadens hjältar, stadens hjältar är på väg. Stadens hjältar. Tävlingsdagen. Akta! Kom igen nu då! Ja! Oj, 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 vilken fart! Det där var spännande. Jag skulle vilja se ett race till. Ja, men nu dröjer dina nästa tävling. Vi kommer att få vänta ett bra tag. Ja, det finns ingen vi kan göra åt. Vänta, nu vet jag. Vi ska ha en racertävling här också. Mitt i staden. Ja, men det är ju en strålande idé, borgmästare. Är ni redo inför tävlingen imorgon? Jag behöver er hjälp ifall något skulle gå galet. Du kan vara lugn, larm, Lisa. Vi kommer att vara på vår vakt. Ja, jag ska nog se till att alla följer reglerna och att ingen fuskar. Det blir otroligt spännande. Jag skulle ha velat vara med själv faktiskt. Ja, men varje tävling behöver några som är säkerhetsansvariga. Och det får bli eran uppgift den här gången. Alla vet ju redan vilka som är de kvickaste bilarna i staden. Åh, tack, larm, Lisa. Tjenare grabbar! Ja, så här står ni och hänger. Ja, ni ska förstås inte vara med och tävla imorgon. Men ni kommer väl att heja ändå, va? Ja, du har tur att jag inte kan vara med. Eftersom jag har lovat att jag ska vara beredd utifall någon av er hamnar i diket eller går sönder. Åh, jag vill också vara med. Men jag har ju inga hjul. Attans, med din otur hade du nog ändå kommit sist i alla fall. Och Berra, du är nog alldeles för gammal för att tävla. Nu måste jag pysa, grabbar. Vi ses sen vid prisutdelningen. Hade jag varit som du skulle jag byggt en lådbil och gett den där fartåren en läxa. Det ligger lite bråte där i garaget som du kan använda och bygga med om du vill. Åh, en lådbil. Det är ju helt genialiskt. Tack, Berra. Wow, det finns ju massa fina saker här. Sluta hamra någon gång. Åh, vi försöker sova. Jaha, nu är det snart dags för tävling. Är alla beredda? Oh, man bara hade fått sova. Det var någon galning som spikade hela natten. Sluta mesa dig. Kom igen nu bara, era slöhögar. Då kör vi. Klara, färdiga. Hallå, vänta på mig. Jag vill också vara med. Haha, tror du verkligen att du har någon chans med den där? Du har ju inte ens någon motor. Man behöver väl ingen motor för att komma framåt, eller? Mina kråkfötter kan nog räcka långt, tror jag. Okej, inta era platser nu. Klara, färdiga, gå! Det här blir ingen match för en räsebil som jag. Släpp fram mig, Lotta. Jag måste komma ikapp Ragge. Sällan, Jula. Jag tycker du passar bra där du är. Bakom mig. Det var väldans vilken fart de fick, korpen. Ja, de måste verkligen vara sugna på att vinna. Sugna? När du säger det så blev jag faktiskt väldigt sugen själv på något att äta. En baguette skulle sitta fint.
God middag, mina vänner. Ni ser utsvultna ut. Får man fresta med en nybakt baguette? Fortsätt utan mig, korpen. Jag hinner nog i kapp er sen. Typiskt dig, grävan. Alltid lika hungrig. Vi ses sen. Undrar om jag inte skulle hitta på något bus för att göra den här tävlingen lite mer intressant. Haha! Det är allt en riktigt listig. Nu gäller det bara att vänta. Usch! Vad är det här för något klibbigt? Hjälp, jag sitter fast! Lugn bara, Lotta. Det kommer snart någon att hjälpa dig loss. Tyvärr så måste jag dra nu. Ragge är fortfarande långt före och om jag känner honom rätt så är det han som ligger bakom det här. Ja, det är det säkert. Okej. Jullan, jag hejar på dig från och med nu. Okej, tjejen, åk nu! Lotta, varför står du här och hänger? Vet du inte om att det är en tävling? Jag vet nog att det är du som ligger bakom det här. Tror du inte jag ser sirapsfläcken på din kofångare? Det där var inte sirap. Det var ju vad som helst. Men inte sirap. Hej då! Din fuskare! Det händer ju inget här. Tänk om jag hade fått vara med i tävlingen istället. Ja, hoppas nästan det kommer in ett larm snart så man får röra lite på sig. Larmcentralen? Jaså? Okej, jag förstår. Klart slut. Lotta lastbil har fastnat i något klibbigt och kan inte komma loss. Bella, åk dit och se om du kan hjälpa henne. Juhu! Äntligen får man röra på sig. Kan inte jag också få åka larm, Lisa? Det kanske är något som behöver undersökas eller så? Nej, Palle. Jag behöver ha det här om det skulle hända något mer. Det är dags för... utryckning! Sirapsskämtet var listigt gjort av mig. Jag kanske kan hitta på något sätt att busa med Jullan också. Aha! En idé! Hej Lotta! Varför har du stannat? Jag sitter fast. Ragga har hällt sirap på vägen. Han tror väl att han är rolig eller något sånt. Men passa dig för hans fällor, korpen. Oj, det var det värsta. Okej, jag ska hålla mina korpögon öppna. Jag är nog snart i kapp honom, ska du se. Den sprutar på som mattan, den här räsebilen. Bör jag se det? Heja, korpen! Men vad konstigt. Banan går in på djurparken. Ja, de har väl lagt om den eller något. Hjälp! Hör du, Jullan? Hur hamnar du inne på djurparken då? Synd att Sofie är det då. Så du blir nog sittande där ett tag. Det skulle jag ha förstått. Släpp ut mig, Ragge. Det här är inte rent spel. Jag skulle gärna släppa ut dig, Jullan. Men jag har verkligen inte tid just nu. Det är nämligen en viss tävling som jag ska vinna först. Men eftersom jag är så snäll så kan jag komma och släppa ut dig sen. Det kommer bli synd om dig när jag får tag på dig. Okej då. Hej svejs. Kom igen. Men Lotta, vad har hänt här då? Jag har fastnat i något klibbigt. Kan du hjälpa mig att komma loss, snälla? Ja, men visst. Jag sprutar bort det bara. Var beredd nu. Tack så mycket, Bella. Ingen orsak. Men skynda dig nu så du kan fortsätta tävlingen. Jag är redan för långt efter er rätt. Jag ger upp. Hoppas bara att Jullan och korpen kommer ifatt den där odågan Ragge. Ragge? Vad har han gjort den här gången? Ja, inte det då jag som häller sirap omkring mig. Aha, jag förstår. Vi får se vad domaren säger om det här då. Kom med till stationen nu så väntar vi in honom där. Se så, Palle. Det kommer nog snart ett larm som du kan åka på, ska du se. Larmcentralen? Ja. Jaha. Okej. Vi fixar det. Klart slut. Palle, Jullan har blivit inlåst på djurparken. Skynda dig dit och hjälp henne ut. Jippi, äntligen. Dags för... utryckning! Heja! Hurra! Jullan såg allt lite arg ut.
Hoppas bara han förstår att det var ett skämt alltihop. God dag, Ragge. Ja, så det är du som leder tävlingen. Det hade man ju nästan kunnat ana. Såklart. Jag sa ju det redan i morse att jag skulle vinna. Kommer du inte ihåg det? Jo då, det gör jag visst. Men nu måste jag vidare. Det finns en pokal åt mig att plocka upp. Akta dig för att stajla sådär. Motorn kan gå sönder. Knappast. Det händer ju bara gamla farfarbilar. Åh, nej! Oj, oj, oj. Det där låter inte bra, Ragge. Vänta så ska jag hjälpa dig. Hallå där, Jullan. Vad är det som har hänt? Det är den där fuskisen Ragge som har varit i farten. Han lurade in mig här och satte en låda i vägen för dörren. Alltså, det här får vi gå till botten med. Åh, tack. Sådär. Följ med mig till stationen så får vi se vad domaren säger om det här. Jag orkar inte trampa längre. Jag ger upp nu, tror jag. Oj, Ragge, har du också gett upp? Nej, jag bara kom på att det var länge sedan jag servade motorn. Och förresten var jag inte så intresserad av att vinna tävlingen. Så det sa... Korpen, ta de här gamla raketerna och sätt fast dem på lådbilen. Så kan du nog få nock med fart för att åka i målen då. Raketer? Kan det verkligen funka? Ja, visst. Knyt fast dem ordentligt bara. Hallå, sakta i backarna. Är inte det där fuska? Nej, nej. Tänk på att alla ni andra har motorer. Medan korpen bara har sina ben. Det blir bara rättvist. Tack då, Bärra. Håll i er nu. Tänt var det här. Alltså, Ragge har fuskat så mycket att han bara inte kan få vinna. Vi får se när Ragge kommer vad han har att säga om det där med fusket. För sånt är verkligen inte tillåtet i den här tävlingen. Oj, titta där allihop! Nu kommer det visst någon farande! Oj! Vilken åktur! Vi har en vinnare i tävlingen! Olyckskorpen! Ja! Va? Vann jag? Juhu! Jag vann! Härmed utnämner jag Olyckskorpens lådbil till den snabbaste bilen i stan. Haha! Tackar! Och Ragge, eftersom du tycker om att flytta koner så utnämner jag dig till första tävlingsstädare. Åh! Lugn, Ragge. När du är färdig ska du få något som jag tror att du kommer att gilla. En hel sidapsflaska som belöning. Åh! Stadens hjältar-appen. En säker och underhållande minibio för de mindre barnen. Titta på film. Lugna barnfilmer som alltid finns tillgängliga. Spela spel, lek och ha kul. Var kreativ, måla och pyssla. Mer än 6 timmar av underhållande filmer. 9 spännande spel. Samla pokaler för att låsa upp den hemliga överraskningen. Stadens hjältar-appen är både trygg och bra underhållning till barnens surfplatta.